sorry, we don't fattar engelska. Mina damer och herrar. Mina damer och herrar. Det var en gång en stor arkeologisk utgrävning där de skulle bygga ett nytt parkeringshus. På den här arkeologiska utgrävningen så jobbade tre stycken arkeologer. En stor och ganska rutinerad som hade en jättestor arkeologisk utpenslingspensel. För att finna skelett och skärvor, du vet. Eller hur? Och så var det en mellanarkeolog som hade jobbat ett par år i yrket som hade en mittemellan stor pensel. Den här arkeologen kom från Norrland. Och så var det en liten nybörjararkeolog som var helt ny på jobbet, precis klar från arkeologskolan. Och den hade bara fått en liten vanlig vattenfärgspensel. De är ändå duktiga på att hitta skelettdelar och annat. Gamla skärvor. Ja, nu var det så här att mellanarkeologen brukade varje förmiddag förbereda arbetet genom att lägga fram penslarna. Fixa och dona så att allting var på sin plats. Och under tiden så sjöng de en sång, eller arkeologen sjöng en sång. Och därför det nu var fel på. Kom ihåg det. Thank you.
somnade till slut med tandborsten i munnen. Arbeta igen i frid och